festivalgänget. Har inte hört det så mycket. Ja, härligt. Tonar vi fuggarna på plattan så det står härliga till. 30 sekunder kommer upp. Så sticker vi iväg då. Nere på plattan kommer samma fel. Det är en som tar ledningen framåt, jag får se att det är den 349, sida vid sida. Det är långt, det är inget där. Men det är 541, Fredrik Borg från SNK Hälsingen med Volvo Skåpe. Som tog ledningen ner där och håller i. Ska vi se här, kvarta på det så står det härliga till. Jäklar med låda vilket påslag han har med den där. Han minns att han måste ändå ta sin fotboll här på något sätt. Kvasta på för det står härliga till med röda Volvo-skåpet. Alkjäpp på andra plats, Daniel Stålberg, Österstarken. En lucka ner till 481 på fjärde platsen där vi har Martin Gustafsson i SNK Eksjö. Och vi har fortfarande Fredrik Borg som går ut på slutvarvet i Jansson majoritet. Välkomnar du fint under huvudet där på... Och vi har Stålberg Alkjäpp kvar och sen har jag Brinnmark från Åtvidaberg. Och alla till Stål 401 kommer verkligen ha lite problem med sin Volvo kombi. På väg här hem då på slutvarvet, Fredrik Borg. Jättemycket på och på tredje har vi då Mattias Brinnmark och Åtvidaberg. Det kommer att bli Fredrik Borg som vinner. Och då ska vi bärga lite grann. Vi har gått lite hjälp för fullstarten 482, Stefan Nilssons. Välkommen loss ner och det gör 489 före Helgeson. 489 det är ju Tobias Svensson från Hallsberg och så Helgeson, men han hittar en lucka direkt. Timo Helgeson upp i ledningen då med sin sån. Och då ska det mycket till om han ska släppa det här den föraren. Tredje 486, Thomas Bondesson från Tommelilla. Och en fjärde av 490, det är Tobias Westersson från Växjö Motorsällskap. Och femte där har vi 488. Och Bergström, Jönköping och 485. Martin Jönköping. Men Helgeson, nu bara njuter av hans körning. Han är överlägsen hitet. Han verkar kunna rappa ner den här. På andra platsen har vi 489, Bonnie Bergström. Här är Tobias Svensson från Hallsberg. Trea där har vi 486, Thomas Bondesson. Fjärde är Svensson, Emma Bergström och Stefan Martin. På väg här mot den förkrossande hitsägel, Timo Helgeson. Vattar upp den 99. Nu har vi 489, Tobias Svensson Hallsberg. Tar andra platsen, 3 är mål, 486, Thomas Bondesson, 4, 2, nu Berg, 488. Vi
kör dit från Skugestad. Skanan uppe och vi är redo för nästa hit nere på plattan och där släpper vi kopplingen och vänder samma steg. Det är Fredrik Kjöler som skickar iväg Lillfolkan från inre spåret. Uppe på andra plats har vi 491 med till Volvo. Det är Tobias Wikeborn från Älvbygden. Och han åker på tvären där nere och får back och ta nya tag och då har vi fortfarande Kjöler i ledningen med sin Lillfolkan. Kristoffer Berglund, Näsjö och alla del 491, Tobias Wigeborg. Kjöler då, fortfarande i ledningen. Med Jesper Björklund jagar nästa bakom. Jesper Björklund, precis i bakfasen, den blir rakad och skickad i väg till Folkan. Öppnar upp en lucka till Björklund. Göteson på en tredje plats. Nu har han skruvat upp tempo till Lillfolkan där Fredrik Köhler insåg att den där svarta staven är alldeles för nära mig. Och då vill jag ta bakåt. Så skickar vi lite mer rycker in mot den. Läger av Fredrik Köhler från Norrköping. Sista kurvan kvar här och vi har alltjämt Jesper Björklund jagande på tredje plats. Fredrik Köhler, de har Mattias Göteborg från Rödebeklämmen. På fjärdeplatsen har vi 492 Thomas Hagman, Tommelilla. Och på femte då med sin Stabi från Nässjö kommer Kristoffer Berglund, allra sist 491 och Tobias Wigeborg. Och i 17 minuter startar ingen vinn här, 498. Lite gratis poäng att köra om här har grabbarna. De ligger fyra bilar precis bredvid varandra. Två där framme, två där bak. Vem kommer loss där kurvan då? Det blir riktigt kallt. En puff för två stycken upp i jordvallen och parkerar. Och då ska vi se vem som har kopplat greppet. Han kommer på tillbaka vägen här. Han har för startnummer. 502 är det då som är i ledningen. På andra har vi startnummer 500. Mattias Sjögren, Tidaholm. Marcus Sjögren, Tidaholm. Och sen har han kommit åt ena satsen 400. Emanuel Jonsson, så har det Mattias Sjögren och Marcus Sjögren. Uppe Eriksson. Metallkurvan, Emanuel Jonsson fortfarande i ledningen. Före Mattias Sjögren. Och Mattias Sjögren, och det är från alla bilen. Och där igenom går böjden på slutvarvet då. Och greppet gör han Emanuel Jonsson. Ah, så fick han problem där. Fick nog riktigt problem. Den ville inte alls ha tid. Uppledning har vi då istället Mattias Sjögren före Marcus Sjögren. Och då är Eriksson på tredje. Här nere ligger det något och ryker. Vad kan det vara framåt som han har slutat att tappa golfen? Någonting ligger nedanför överhuvudgärden. Ja, det kan se det. Och där borta här vart det maskindras på den staven också. Då så har vi fått
vi har 30 sekunder skylten uppe. Här ska vi se då vem som klipper starten i detta hit där vi har de här avplattade av. Det är startnummer 543 som tar hand om ledningen. Det är Petter Fredriksson från Lättebo. Kommer ner i långsvängen där hela gängen, men han flyter ut alldeles för långt där Peter Eriksson. Tappar ner till en tredje plats tror jag inte. Och vi en blå 99 som har kopplat greppet istället. Ska vi se vad han killen heter. Är det 503 Petter Karlsson ifrån Tjuse? Visst är det så? Petter Karlsson från på tredje har vi 543 och det är Peter Fredriksson från Lättebo. På fjärde har vi 507 som är Simon Pålsson från Rödbeklämmen. Allra sist har vi 506, Robin Sjöstedt som hälsar om. Men det är fortfarande i ledningen, Petter Karlsson, 20 motorklubb. Före Gudmundsson, då jagandes där bakom. Genom tallkurvan, Petter håller fortfarande ledningen för Gudmundsson då. In nu på andra platsen. Rycker han lite här framme, Petter Karlsson. 20 åka. Startnummer 506. Robin Sjöstedt. Petter Karlsson fortfarande håller den greppen för Jimmy Gunnarsson. Och Peter Fredriksson. Kommer han här då? Petter Karlsson ska varma en konkurrent också. Där kommer han igång. Vem hörde att det är Petter Karlsson då på väg hem mot målet? Hörde Jimmy Gunnarsson. Hon blir ordningsföljden. Trea blir Peter Fredriksson, Lättebo. Och fjärde blir in 506 ska vi det var. Den andra Volvo har varvet efter. 506 ska vara då med 5180. Klart för start igen. Här bär vi in och samma startplats. Här kommer en lillfolka 510 och så får han en liten pluring här. Då ska han hålla i då. Och en gammal nybyggd Märsta kombi har vi med också. Start med 512. Det är han som trycker sig upp i ledningen. 512. Johan Larsson från Östmark. Jajamän. En Märsta kombi. Jäklar vad fin den där var. Ja, lite udda bögen. Kommer här i ledningen. Joakim Larsson från Rosendal på och det är Nils-Göran Karlsson från Jokö på fjärde av ett start med 511. Jimmy Kulander, Katrine Hahn. Påstår du händer något sen nästan? Hittar växeln totalt. Så kommer vi igång igen och ska hålla i ledningen. Jajamän. Vad är kvar på andra platsen då? Från Rosendal, Joakim Larsson. Varning fick vi in på 514, Joakim Larsson. En har parkerat i efter tallskörvan. Märstan då fortfarande i ledningen, Johan Larsson från Östmarks motorförening. Joakim Larsson allt igen, kvar på andra platsen. Tredje har vi allvarande. Göran Karlsson på fjärde, 511. Jimmy Kulander till sin håll. 544, Patrik Björk, Södertälje, KLT fick bryta. Han på väg hem mot Steger här med sin Märsta kombi, Johan Larsson. Göran Karlsson. Blir det den ordningsföljden man tror? Sista kurvorna kvar. Märstan då, dräker på här över mållinjen. Plockar in i Steger. Tvåa, Joakim Larsson Rosendal. Trea, Nils-Göran Karlsson Ljungby.